Hej och välkomna. Jag heter Peter Lindelöf och är avdelningschef för innovationsledning här på Vinnova. Det är helt okej att komma sent, så att ni som står längst bak, smyg fram. Det är helt okej. Det finns gott om platser här framme. Jag skulle vilja introducera ett ämnesområde, innovationsledning. Och som chef så reflekterar man oftast att innovation, det är ju idégenerering. Men idégenerering är ju en del. Och det är ju så mycket mer. Det gäller ju att få idégenerering att synka med en övergripande strategi. Men även med metoder och angreppssätt för att implementera det man kommer fram till. Och frågan är ju, går det att systematisera de här frågorna? Formalisera för att öka innovationsförmågan i en organisation eller också mellan organisationer? När man tittar på innovationsledning så är det ju ofta så att antingen så tar man ett ledningsperspektiv, ett chefsperspektiv eller ett medarbetarperspektiv. Vem är det som ska innovera? Jo, det är alla de grupperna tillsammans. Det finns de som tror att formalisera är vägen att gå. Och idag kommer vi få stöta och blöta lite sådana frågor med någon som kommer från KPMG, Håkan Osan. Jag har stött på Håkan tidigare i en ideell organisation för yrkesverksamma inom innovationsledning, innovationsledarna. Kan ju tipsa om, gå in på innovationsledarna.se, se vad de håller på med. Håkan har ett förflutet, dels inom universitetsvärlden, KPMG uppenbarligen, men också inom RISE-koncernen och inom standardiseringsarbete. Jag vet också att Håkan hemma på väggen har massa medaljer i kickboxning och thaiboxning. Och med vetskapen om det så ska inte jag ta mer av hans sentid. Utan jag skulle vilja presentera Håkan Osan. Ge en varm applåd till Håkan Osan. Tack så mycket, Peter. Ja, det känns bra. Kampsporter ibland presenteras som för att man har ett förflutet. Det börjar bra. Jo, jag standardiseringsarbete, jag kommer nämna det som ytterligt bara. Vi håller på och jobbar med en ISO-standard, en global standard för innovationsledningssystem. Den består av flera komponenter. Jag kommer nämna det som hastigast bara idag. Vill ni veta mer så kommer jag vara här på lunch och lite sånt, sen kan vi prata om det. Det jag ska prata lite mer idag om är framförallt egentligen de här sakerna. Jag ska beröra lite, vadå innovation? Vi sitter här med någon sorts intern övertygelse om att innovation naturligtvis är någonting som vi uppskattar och gillar. Men vad beror det på? Finns det verkligen anledningar för det? Hur innovation och digitalisering hänger ihop? Jag tror att det berör oss allihopa på olika sätt. Och framförallt huvudpunkten att hur vi arbetar praktiskt med innovationsledning. Vilket har varit både mitt arbetsområde och forskningsområde i drygt 10 år, nästan 15 år nu. Så här, jag lite beroende på hur vi hinner med tidsmässigt så tar jag gärna live frågor och sånt och gör det här till en dialog. Jag tycker att det är mer givande att ta det liksom när det dyker upp. I mån av att man känner sig lite blyg och inte räcker upp den just då så går det bra, för så kommer Peter att hjälpa till att ta lite frågor efteråt också. Så det kommer inte att vara kört. Vi börjar med hur marknaden ser på det här idag. Vadå innovation? Varför är inte det ett buzzword? Ungefär som Ines Husman sa en gång i tiden om internet. Och ska vi grunda det hela lite så är det ju faktiskt så att jag brukar dra de här ibland när jag drar en längre varianten, så här stämmer ungefär från 1300-1400-talet och sen första gången när det dök upp i en ordlista någon gång kring 1700-talet och egentligen stora förändringarna kom från franska revolutionen och framåt. Men för den korta versionen då, så kan man säga att egentligen från industrialismen fram så började vi massproduktion. Där fick det hela fart. Henry Ford
kom på den här fiffiga modellen med löpande bandet, vilket skapade ganska stora förändringar. Det är efterkrigstiden, sen efter andra världskriget, så fick vi igång något vi kallar för masskonsumtion. Helt plötsligt kunde vi producera mycket, det konsumerades mycket, vi fick andra typer av köpmönster som innebar köpcenter, gallerior, det blev en annan, andra typ av konsumtionsmönster. Och helt plötsligt står vi där kring, säg, 70-80-tal och ser att, oj, vi har jättemycket i hyllorna. Made in Taiwan, made in Hongkong, väldigt mycket var dålig kvalitet. Och då infaller en ny era som handlar väldigt mycket om kvalitet, och det kommer fram metoder som Kaizen och Total Quality Management och allt vad det hette. Och det kommer även fram en ISO-standard händelsevis kring kvalitetsledning och så. Sen står vi där på år senare kring millennieskiftet och bara, jaha, samma stora hyllor, lika stort utbud och nu allt av kvalitet också. Hur ska man då särskilja sig som leverantör? Och då hamnar vi i ett läge där innovation går från att bli någon typ av buzzword till att det faktiskt är någonting vi måste efterleva. Och det innebär att vi faktiskt kan argumentera mycket starkare för det här med innovation när vi står här idag. Det är inte en slump, det är inte ett buzzword, utan det är faktiskt en makroekonomisk cykel vi befinner oss i. Där vi står i ett läge att vi måste förstå vad innovation innebär. Och huvudbegreppen egentligen i innovation handlar just om det här med personifiering och individualism på mycket mer, på mycket tydligare sätt än vad det var förut. Och det innebär i praktiken, för det kunde vara okej med massproducerat. Vi vill inte ha samma som alla andra längre. Jag vill ha något som passar för mig. Hur gör vi då? Så finns det personalization, mass customization och principer som kommer in kring det. Liksom. Och till det så måste vi också kunna leverera saker som är mer framtidssäkra. Inte slit och släng på samma sätt längre, utan vi vill förstå hur kan jag köpa någonting som är mer hållbart längre. Så. Och vad säger marknaden om det här idag? Jo, när jag började, eller började, någonstans mitt i, ska jag säga, pratade om det här för 10 år sedan, så sa McKinsey's Global Innovation Service att ungefär 70% av toppcheferna sa att innovation var en topprioritet. Några här känner säkert igen det där ungefär. Förra året gjorde man samma typ av undersökning. Då var det 84% som säger, om det här fortsätter den här kurvan så misstänker jag att den inte kommer att gå ner, va? Sammantaget kan man säga att det är ganska många som tycker att innovation är ganska väsentligt. Samtidigt så 94% av respondenterna säger att de är missnöjda med resultaten av sina investeringar i innovation. Det låter ju inte riktigt bra. Man prioriterar det här väldigt högt och så är man inte särskilt nöjd med det. Okej. Och KPMG gjorde en global survey som säger att ja, innovationen är högst värderade området, men det är också där man finner störst hinder. Aj då, det låter ju inte riktigt bra. Och ser man på det ur, en av mina favoritförfattare, han säger så här: a decade ago, people would say innovation management is an oxymoron. It is random, it just kind of happens. Now people realize that it's a discipline. Och jag har fått en fråga några gånger när vi sitter i standardiseringsarbete. Men du, man kan väl inte standardisera innovation? Innovation är ju kreativitet, det är någonting som bara händer. Det dyker upp, man får en briljant idé, det kommer från ingenstans. Och sen plötsligt så blir det någonting, och det blir en innovation. Ja, om det vore så lätt vore det fantastiskt. Men de flesta av oss vet att det kräver lite mer hårt arbete bakom att få fram en bra idé, kan man som helst få. Men från att det är en god idé till att det faktiskt är någonting som påverkar marknaden och får ganska stort genomslag, så krävs det både resurser, kapital och struktur och en hel del kring det hela. Och där finns det ganska mycket att göra då. Och ser vi till hur utvecklingen gått rent professionellt så brukar vi dra de här parallellerna från projektledning från en sån där när man började lite haphazard en gång i tiden, som har gått till att det blivit en ganska verifierad disciplin. Samma sak med kvalitetsledning som jag nämnde tidigare. Årtalen är inte så noga här egentligen. Och egentligen om man ska vara nördig så har innovationsledning, det började väl någon gång egentligen snarare runt 1930 och utvecklades på 60-talet, men handlade mer om R&D management då och så. Men det vi pratar om idag egentligen från OECDs forskning på 90-talet som växer fram, och framförallt kring millennieskiftet, så pratar vi om innovationsledning mer som professionalisering på ett annat sätt. Och jag skulle säga att vi befinner oss väl ungefär någonstans här nu. Säga lite godtyckligt utan att ha några referenser på det, men av min egen erfarenhet, ja, där kanske.
Så att innovationsledning är någonting som är relativt nytt. Standarden är inte ens lanserad ännu och det kommer att göra stor förändring i hur vi egentligen arbetar metodiskt med att säkerställa kvalitativa, innovativa utkomster. Om vi kollar bara så här då, mina egna reflektioner. Jag har prenumererat på de här LinkedIn Job Alerts, eller vad de kallar det för, i lite drygt 10 år på Innovation Manager. För 10 år sedan, då fick jag ungefär en sån där notis varannan vecka som sa, nu är det någon som söker Innovation Manager någonstans. Jag bara, det är ju fantastiskt. Så ser det inte riktigt ut längre. Utan nu får jag mellan 30-80 såna yrkesnotiser varje dag. Så någonstans så börjar vi förstå att det finns en yrkeskompetens inom det här som det finns ett behov av där ute också. Och det här gjorde jag en screenshot bara för att exemplifiera. Här bara, Innovation and Business Development Manager. Ja, det verkar väl fair. Hänger de ihop? Ja, absolut. Innovation Program Manager. Okej. Okay. De ska hantera vår innovationsportfölj. Det verkar vettigt. Vi har program kring det. Innovation Brand Manager. Jag köper det. Cloud Application Innovation and Testing Manager. Okej, okay. Nu låter det som att man kanske slänger på innovation lite ibland när man tycker att det smakar bra. Men någonstans så förstår vi trots allt i det här att det är en sån otroligt väsentlig komponent i det vi gör. Att det inte bara behöver lyftas fram utan det måste också värderas. Även allmän Innovation Manager, det låter väl bra. Men poängen med det hela är att det börjar bli en förväntad yrkeskunskap och förstå det här med innovationsledning för att vi ska kunna egentligen säkerställa att vi inte bara gör business as usual utan att vi gör någonting som faktiskt också är någorlunda konkurrenskraftigt. Vi pratar hur det förhåller sig till digitalisering så är det ju faktiskt så här att en service som KPMG gjorde förra året, drygt ett år sedan. Så att de stora teknologiska drivkrafterna kring innovation det är Internet of Things, det är Robotics och det är AI. Även om jag personligen tycker att man slänger sig med AI lite för godtyckligt. Så att det har så otroligt stark bäring på digitalisering därför att det är med digitalisering vi innoverar mest idag. Jag hade något exempel, det var Stora Enso eller något nytt sätt att fälla träd. Det har väl inget med digitalisering att göra, eller hur? Det är klart det har. Får vi in en massa datapunkter kring hur breda träden är och vi börjar samla stor data kring det här så kan vi göra mycket klyftigare analyser för hur vi gör något sånt som är så egentligen fysiskt och icke-digitalt som att fälla träd. Borra brunn. Skulle det vara digitalt eller inte? Det är klart att det har bäring på det. Va? Så att det är ett otroligt starkt samband här emellan. Så att för att vi ska kunna bli riktigt bra på att digitalisera så behöver vi förstå hur vi innoverar. Om vi inte förstår innovationsledning och hur vi utvecklar vår innovationsförmåga då kommer våra organisationer och på samma sätt även våra kunder inte riktigt att förstå det här med innovation. Hur ska vi då få till digital transformation och digital innovation? Det finns en direkt koppling här emellan. Och slumpvis då så KPMGs Innovation CIO-survey förra året så 60% av globala CIO försöker ta ansvar för innovation idag. Och det är både bra och dåligt. Ur ena perspektivet, i och med att man försöker ta ansvar för innovation så är det i alla fall någon som gör det. Det är bra. Nackdelen är att man kan oftast inte så mycket om innovationsledning utan man är mer generellt drivande på det här med innovation, det är väl klart. Liksom, det måste få plats. Men man försöker skapa sina egna förutsättningar. Så CIO:erna försöker ta det här ansvaret för att få igenom det här med digital innovation. Är det där ansvaret ska ligga? Jag låter det vara en öppen fråga för jag har massor med svar på det. Men kanske, kanske inte va. Men det är så det blir idag om det inte är strukturerat på ett vettigt sätt. Jag ska ställa lite motfråga till er. Hur många här inne anser sig jobba med innovation idag? Det är politiskt korrekt att inte räcka upp handen då. Jag skulle säga att det var ungefär 80% godtyckligt. Hur många här inne jobbar med innovationsledning idag? Hälften, kanske knappt hälften av det. Ja. Men det var bra. Då behöver vi få lite kläm på det. Hur många här inne skulle kunna ge mig en ganska god definition av vad innovationsledning är? Ja, där har vi. Ja.
Det kanske talar lite för sig själv. Och det är lite det som jag kopplade till. Det är ganska nytt, det är en helt ny disciplin. Helt ny, men en relativt ny disciplin. Den är under framhognad. Vi håller på att sätta det här, både forskningsmässigt och praktiskt, för att förstå egentligen hur ska vi jobba strukturerat med det. Hur ska vi jobba systematiskt? Jag höll en certifieringsutbildning mitten på förra året. Och då hade jag massor med folk som hade innovation manager i titlarna som jag skulle utbilda inför att yrkescertifiera sig. Det gladaste de var, det var för utbildningen, för då fick man tillfälle att lära sig hur man bygger systematik i innovationsledning. Det var det väsentliga. Och certifieringen sen, det är ju jättekul i och för sig, va? Men det de själva sa, det var det stora värdet, det var egentligen att få den här modell och kunna jobba systematiskt med hur man ska hantera innovation. När det kommer någonting som är lite out of the box och det är inte lite extraordinärt, så här, hur ska jag hantera det? Finns det någon, har någon annan gjort det så att jag kan luta mig på det på något vis? Ja, det finns massor med lärdomar kring det. Och hamnar vi i det läget då att vi får fart på det här, vi börjar med små strategiska innovationsinsatser för att sätta en riktning. Vi går in med de operationella innovationsinsatserna och börjar bygga ett innovationsledningssystem, som det så tjusigt heter. Så är det ju därifrån själva arbetet börjar. Det här är ju liksom bara en struktur för att vi ska kunna göra resten av jobbet. Sen kommer det här med digitala innovationsprojekt. Och de behöver i min värld inte alls vara digitala. Det kan vara processprojekt och det kan vara materialprojekt. Det spelar ingen roll. Det är ofta digitala kopplingar till det däremot. Så det finns en stark korrelans. Men det här bulken sker. Men för att det här inte ska bli ad hoc. Eller hur? 94% säger att de inte är helt nöjda med insatserna. Mm. Det är för att de inte har den struktur. Det har gjorts undersökningar om det också. Ungefär 5% har en väldefinierad innovationsstrategi. Jag har gått in och läst några innovationsstrategier. Och jag, när man säger väldefinierad så beror på hur man förhåller det till best practices. Samtidigt skulle jag vilja säga det. Så hur ska man göra för att arbeta lite konkret och praktiskt med det här då? Jo då. Det går att göra. Vi börjar från, vad har vi för förutsättningar? Och enligt, här har vi, det var inte så stort där, Global Innovation Index, så har vi näst bäst förutsättningar i hela världen, gått upp från tredje plats. Det är inte så illa. Enligt Bloomberg så ligger vi bara efter Sydkorea. Jag är glad att det är inte Nordkorea där. Näst bäst i världen, enligt Global Competitiveness Report så ligger vi sexa i världen. Alltså vi har jättebra förutsättningar. Och många av de här bygger på OECDs modeller just kring hur jobbar vi med diversifiering på arbetsplatser, hur jobbar vi med klusterbildningar, hur jobbar vi med koppling mellan forskning och näringsliv och sånt där. Det vill säga förutsättningar. Men att vi har bra förutsättningar räcker inte. Vi måste förvalta förutsättningarna på ett bra sätt, det vill säga vi måste ta förutsättningarna i mål. Och det innebär att vi måste förstå egentligen hur ska vi tillämpa de här förutsättningarna för att egentligen kunna producera regelbundet och systematiskt och kontinuerligt goda innovationer som är kvalitetssäkrade och som är det egentligen folk vill ha. Eller ännu hellre det som de inte visste att de ville ha. Eller hur? För någonstans är det som den gamla klassiken som Henry Ford sa. Om jag hade frågat folk vad de ville ha så hade de sagt snabbare hästar. Och han kommer i bilen. Det är att hitta de här lägena någonstans som vi vill försöka ta oss till. Och därför måste vi bygga strukturer för hur vi tar oss dit. Och hur gör man det då? Ja, men det går absolut. Mina rekommendationer, baserade på mina drygt 10 års forskning och även mycket, var både innovation manager och konsult i många år, bygger på ett. Först tar vi reda på var vi är. Sen tar vi reda på var vi vill vara. Och sen tar vi reda på hur vi tar oss dit. Jätteelementärt. Kan tillämpas på något så enkelt som orientering. Inte svårt så. Men hur gör vi då i praktiken om vi pratar innovation som perspektiv? Jo, vi går in och kikar på hur först gör vi en innovation assessment, eller det kallas egentligen för innovation management assessment. En mätning av vår innovationsförmåga. Hur ser den ut idag? Vad kan vi? Vad är vi bra på? Vad är det vi saknar? Det finns massor med olika modeller, vilket är både bra och dåligt. För hur man gör det. Hur mäter vi vår innovationsmål? Vad kan vi egentligen? Relativt vad? Det brukar jag utbilda i. Det tar alldeles för lång tid. Men bara som en flagga. Det finns alldeles utmärkt metod för att göra nollbasmätning idag för att se hur ska vi gå vidare härifrån. Och när vi har det, då tar vi fram en innovationsstrategi. Okej, hur ska vi arbeta med innovation då? Hur sätter vi upp de målen? Hur definierar vi våra objectives för en framtida modell för hur vi arbetar med innovation och innovationsledning.
Och inte ska vi lägga oss platt där, utan sen behöver vi också ta fram en transformationsplan. Och min erfarenhet är att, och jag är väl medveten om att ingen här som gör det misstaget, men det händer i alla fall ibland i andra delar av världen att folk kanske inte är fullt så bra på just ta fram implementeringsplanerna för att fullleva strategin. Och det finns bra modeller här också för hur man kan arbeta med det idag. Så att, att problemet, i alla fall när jag jobbat i offentlig sektor, har varit några gånger att man, och så man tagit en strategi och slår man sig på bröstet och så tycker man, sådär ja! Nu skickar jag ut ett memo att alla ska efterleva det här. Det sker ju inte naturligtvis. Vi måste tilldela mandat och resurser också för att det faktiskt ska kunna få genomslag. Folk måste veta när man ska göra saker. Vem har ansvar för vad? Hur följer vi upp det? Hur mäter vi det? Och så vidare. För då börjar själva det roliga arbetet. Först är det bara planeringsarbete. Hur implementerar vi det här? Och det är två delar av det egentligen. Först har vi någon del av de operationella tjänsterna som är typ vår innovationsprocess. Om man ska använda det begreppet som jag vet är någon annan allergisk mot, men som är fullständigt träffsäkert. Men sen har vi hela det här med supporttjänster kring det hela. Vi kan inte bara ha en process. Vi måste också förstå hur det fungerar med ledarskap, utbildningar, kultur. Culture eats strategy for breakfast, sa Druckerman. Med tillägget från min sida att ledarskapet kan absolut påverka via strategi, påverka kulturen. Så att genom en systematik bakom det här så kan vi absolut förändra allting i den riktning vi önskar. Och när vi ska ta oss härifrån sen då? Ja, hur gör vi? Att vi börjar först och främst med, först mäter vi innovationsförmåga. Alltså, det finns många modeller här och det handlar om att ge en nulägesbild av den förmåga vi har. Och huruvida man går tillväga då, om man ska göra det, finns både kvantitativa och kvalitativa modeller och jag kan prata outtröttligt om fördelar och nackdelar med det. Det är väldigt lätt att gå in och det finns gratis service man kan ta på nätet. Man går in och knappar in lite och så får man lite frågor. Och så. Det förutsätter dock att man har ganska god kunskap om de frågor som ställs för att man ska kunna svara rätt. Annars svarar man, har ni innovations... Ja, bästa exempel, där har jag gjort intervju assessment. Har ni innovationsprocess? Jajamensan, säger de. Ja, idéhantering. Jajamensan. Hur ser den ut då? Man får räcka upp handen på APT-möten om man har något. Det var innovationsprocessen. Okej. Okay. Enklaste svaret där var ja. I mitt perspektiv var det ett nej. Så att man får förhålla sig lite till hur liksom hela innovations... enkäten är ställd i det läget. Därför tycker jag personligen att den typen av workshops eller intervjumodeller är bättre. För då får man en expert som kan vara med och ställa kontrollfrågor och kan ha en dialog kring och hjälpa en att komma till det som kanske är någon sorts rättare svar. Men sen har vi också problematiken med hur normalt sett det är så att olika delar av organisationen är mer innovativa än andra delar. Ska vi förhålla oss till det då? Ska vi bara mäta den här delen? Ska vi bara mäta huvudkontoret? Ska vi mäta så va? Normalt så behöver man gå in och mäta på de olika delarna och sen summera det här. För det finns väldigt mycket lärdomar att göra. Om några är bra här så kan inte de få föregå som goda exempel då och vara liksom ledstjärna för de andra. Det är väl ett jättebra exempel. Men hur måste vi veta om det först? Och så. Och det finns en del av det arbetet vi gör inom ISO nu är att det kommer en standard som kommer heta ISO 5503 som just förhåller sig till hur man ska arbeta med Innovation Management Assessment. Det vill säga hur ska vi mäta innovationsförmågan? Nästa steg är att sätta det här med innovationsstrategi och det kan låta förvirrande ibland, för ibland säger innovationsstrategi, ibland säger innovationsledningsstrategi. Vad är skillnaden? Det är en taskig sjukfråga. Jag menar egentligen samma sak. Tekniskt sett så är det innovationsledningsstrategi, så hur ska vi leda och driva innovation? Men man säger oftast innovationsstrategi. Och if you can't beat them, join them. Va? Så att det blir mer att jag köper det läget. Vi kallar det för en innovationsstrategi. En strategi för hur vi ska arbeta med innovation. Det är helt okej. Okay. Och naturligtvis ska inte det vara något helt fristående dokument. Det här kan vara en integrerad del av vår övergripande verksamhetsstrategi eller affärsplan eller affärsstrategi, vad vi kallar det för. Poängen är att det är en långsiktig plan för hur vi ska uppnå det som affären har sagt är att vi ska vara innovativast på det här området. Vi ska ha de innovativaste plattformarna. Vi ska... Och sen finns det ingen plan för hur det ska efterlevas. Här kommer den fördjupningen inom det området för att tala om egentligen hur gör vi då konkret? Vad jag ska göra på måndag som säkerställer att vi når hela vägen med de strategiskt satta målen. Som, vare sig det heter mål och budget 2020 eller det heter
våra affärsstrategiska mål till 2025 eller vad det är, va? Spelar en så stor roll, utan det är just fördjupningen inom hur ska det framtida innovationssystemet se ut som ska definieras. Och här har vi möjlighet, och sen hur man gör det behöver inte lägga oss så mycket i, men vi kan anpassa det här till den kommande ISO-standarden som kommer att heta ISO 50501 som är just innovationsledningssystem. Då får vi lite hjälp på vägen och så kan vi säkerställa och se är vi någorlunda alignade med vad 52 länder i världen har kommit överens om att man tycker är någon sorts vägvisning hit. Liksom så. Och sen när man gör det där med vision och innovation med policy och anpassning och strategiska mål och så här, det är lite upp till var och en, men det finns ganska bra modeller för att arbeta efter. Ska man ha innovationsreport, ska man ha tagit operating model? Det är lite valfritt. Det väsentliga är egentligen att man får fram de här målen, man säger hit ska vi, det här är vår ambitionsnivå, vi ska fördela vår innovationsportfölj ungefär så här, vi ska säkerställa att det finns den här typen av investeringsmedel för extraordinära projekt som inte är helt i linje. Jag har hört det några gånger när jag varit ute och kollat sånt där, man står där bara... ja, vad gör ni då om någon kommer fram med en briljant idé som ni kommer att, liksom, ni kommer att spara 1 miljard på den? Ja, men de får knacka på dörren hos chefen någon dag och hoppas han lite pengar över budgeten. Okej, okay. Men det har vi förmodligen inte eftersom alla är ju jobbar på en shoestring budget och försöker liksom skrapa ner den så nära marginalkostnaden som möjligt. Ja, det är sant. Men han kan ansöka till nästa år då, om man kanske får med det på nästa års budget. Så att det ska in i linjebudgeten för nästa år, det extraordinära projektet som är hett och aktuellt nu. Ja, så får det bli. Nej, det är inte en bra practice. Utan någonstans måste vi säkerställa att det finns lite fria medel för när sånt här dyker upp. Typiskt sånt som vi behöver definiera i. Var kommer de medlen ifrån? Hur stor del ska fördelas på det som vi kallar för inkrementell innovation relativt det som är någon sorts breakthrough innovation? Så va? Disruption är något vi ska arbeta med. Ja, kanske, kanske inte. Jag tycker disruption är lite som AI, va? Det är lite överklassat ibland. Men radikal innovation är jag med på. Det vi kan behöva ha en portfölj och fördela vårt risktagande för innovation en direkt koppling till risk. Hur riskbenägna är vi i vår organisation då? Har vi noll risk men ska satsa på massor med innovation, då är det någonting som är fel någonstans. Utan vi måste vara medvetna. Men det finns jättebra sätt att hantera det här med hur ska vi sköta risk. Det har gjorts undersökningar som visar att de innovativaste företagen är lika riskrädda som alla andra. Man hanterar bara på ett annat sätt. Oftast mer som riskkapitalbolag gör. Det är retoriskt tystnad. Vilket innebär att man räknar med att det är kanske 3-4 av 10 investerade projekt som kommer att gå. Så gör riskkapitalbolag. Man måste spela lite grann. Man räknar med att de här 3-4 som flyter, de kommer att täcka kostnaderna och skapa mer revenue om vi har det perspektivet annat än mervärde och kundnytta. Liksom så. Så att det är värt en hel investering. Men det är vi inte med och spelar kommer vi inte att vinna. Så att någonstans måste vi förstå kopplingen mellan innovation och risk. Och sättet att egentligen minska risktagandet, det är som jag brukar referera till oddset-reklamer. Det tycker jag är bra. Nu är det inte min mening här att dra en direkt parallell mellan innovation och gambling på något sätt, utan men att det finns en riskkoppling till det. Och oddset har någon, eller hade i alla fall någon slogan som var i princip den som vet mest vinner mest. Eller hur? Kör man lotto, då är det lite chans, va? Man trycker in några nummer och hoppas på det bästa. Oddset är det mer, och de hade en tv-reklam för ett par år sedan som var en kille som, ett av någon som kommer ihåg den här, som stod in i en ICA-butik, drog på sin hjälm, fyllde upp en kundvagn med massa med burkar och flingor och en del tunga grejer. Och sen bit bort så stod det en ganska bastant kille stod och kollade på någon tandkräm. Och så ser man den här lilla killen och sätter han fart med den här kundvagnen rätt emot den stora killen, rätt in i honom, flyger åt sidan. Ligger på golvet, han upp en liten notepad och börjar anteckna. Oddset, den som vet mest vinner mest. Då fattade man, va? Det här är förmodligen någon back i något lag som ska spela till helgen. Är han stark i bästa form, då är det sannolikt att de kommer att vinna. Det var hans metod för att riskminimera, det vill säga förstå mer, kunna säkra det, så att det inte är krona klaver längre, utan så finns en struktur i hur man ska veta om det är rätt eller fel det man spelar på.
Här definierar vi det. Det är typiskt moment som går in i hur ska vi arbeta med det här när vi tar. Och när vi väl har en strategi på plats så ska vi fram med det som jag nämnde som är en transformationsplan. Så hur tar jag mig härifrån, från det här nuläget vi befinner oss i, oavsett hur bra eller dåliga vi är, till det framtida läget som vi vill befinna oss i. Och det enda vi vet naturligtvis är att det kommer att förändras på vägen. Så att vi måste ha liksom ett adaptivt, agilt tillvägagångssätt när vi gör det här. Men det vi gör är att vi tar de här strategiska målen som är definierade, vi bryter ner dem i aktivitetsscheman och så resulterar det förhoppningsvis i någon typ av programplan. Då har vi ett innovationsprogram eller något på plats som vi kan börja med ganska snart där vi drar igenom. När ska vi börja med ideation? När ska vi ha ett Office of Innovation på plats? När ska vi ha det? Vad har de för förhållanden till varandra? Då har vi en plan för hur vi kan göra den här svängningen mot det hela. Och då är det inte så jäkla svårt. Och det här är rocket science. Och då får vi kanske något sånt här till slut. Och låt oss inte skrämmas av att den här ser ut som ett elkopplingsschema, utan den här bygger på, det har gjorts en hel del gedigen forskning från framförallt ett par forskare från Sydafrika som just forskar i innovationsprocessmodeller. Här är den som grund och sen har gjort en hel del modifieringar själv. Men det viktiga här är egentligen faserna. Första delen, information management, jag vet det är lite litet. Handlar egentligen om att förstå signaler för förändring. Många innovationsprocessmodeller handlar om att det börjar med att vi får en briljant idé. Det är inte så dumt tänkt, va? Edison sa, fast här refererar jag till invention i och för sig. Invention is 1% inspiration and 99% perspiration. Det vill säga, det kommer ingenting gratis, utan vi behöver jobba för det. Vi behöver hitta de här idéerna. Var har jag möjligheter? Och det innebär exempelvis klagomål, avvikelser, felhanteringar och sånt som dyker upp. Error intelligence kallar vi det för. Är det någonting som signalerar att jag behöver en förändring? Ja, det är det. Ska jag bara fixa, ska jag sätta i proppen? Kanske. Är det ett utrymme för att göra en innovation här? Kanske. Business intelligence talar om hur vi skulle kunna utveckla det här. Market intelligence, vad är det för trender på marknaden? Vad är det för nya saker som förändras? Är det någonting jag kan använda på något sätt? Crowdsourcing. Vi myllrar med både tekniska och sociala förändringar där ute som vi kan använda på olika sätt. Technology intelligence, nya typer av teknologier. Kan vi använda det på något sätt? Är det någonting som signalerar att jag skulle kunna skapa en förändring som nyttjar oss på något sätt? Insikter, kundinsikter, medborgarinsikter. Även strategic foresight. Var befinner vi oss om 30 år baserat på makrotrender och stora globala förändringar? Och när vi klumpar ihop allt det här, då får vi någon sorts path som säger okej, okay, nu har vi förstått vad som är en signal för förändring. Hur löser vi problemet? Då går vi in i lösningsmode. Och ID management kan vi göra på massor med olika sätt. Vi kan ha workshops eller vi kan sitta bara hemma vid skrivbordet och försöka vara klyftiga. Eller så vi kan köra online ideation-varianter. Säkert många av er som har provat sådana här ideation-system. Vi kan använda oss av sådana Innocentive och Topcoder och sådana typer av innovation marketplaces. Det finns olika för- och nackdelar. Det spelar inte roll vilken variant egentligen, bara man har en plan för vilken ska in där. Och sen modeller för hur vi bygger koncept, gör prototyper, jag använder tester, bygger business case, hur vi hanterar vår portfölj med möjligheter egentligen. Och sen lite det som vi ibland tycker inte är the fuzzy front end, så hur gör vi deployment, hur går vi ut med det. Ibland behöver vi testbäddar och sånt för att testa, löser det här det som vi egentligen hade tänkt att det funkar. Men egentligen befinner vi oss i verifieringsfas då. Och det kan vara som sagt teknologibevakning. Vad gör vi? Ska vi gå på rapport? Ibland har jag hört, hur bedriver ni er omvärldsbevakning? Ett exempel jag hörde var, och det är en myndighet som hanterar väldigt många miljarder. Jag sa, men jag läser morgontidningen på morgonen. Okej. Det var strategiskt val. Inte det optimalaste kanske i min värld. Då kanske jag är lite nördig på det här då, men det finns andra sätt. Och ibland är det någon som lyckas tjata sig till och få gå på någon mässa och få det betalat. Så, va? Bättre ord att kanske ha en struktur för det. Vilka rapporter ska vi ha? Inom vilka områden? Hur ska de kopplas? Hur analyserar vi så att det här blir någonting som vi kan ha möjlighet att göra någonting av? Gör vi patentsökningar? Hur arbetar vi med nätverk? Hur analyserar vi vad nya leverantörer kommer med? Ska vi samarbeta med leverantörerna och se vad de kan ha för nya innovationer som vi kan dra nytta av? Och så vidare, va? Samma med omvärldsbevakning, hur gör våra trendanalyser? Hur läser vi marknadsrapporter? Prenumererar vi på det? Läser vi det bara när det råkar dyka upp någon nyhetsbrev? Hur jobbar vi med idéhantering? Ska det vara kunddrivet?
Är det medborgarna? Vilka är det här egentligen som ska komma med våra bright idéer? Eller är det Bengt på våning 5? Han är vår innovatör. Han kommer med alla idéerna. Men i dagsläget, jag som har forskat i öppen innovation, då, det här med Bengt, vet jag, varför fick han heta Bengt? Bengt på våning 5 nu som ska försöka tänka utanför boxen. Han ska försöka tänka som 10 000 andra människor. Alltså sätta sig in i deras situation, för det är det innebär att tänka utanför boxen. Och försöka ta någon annans perspektiv och vara någon sorts superempatisk människa. Men idag befinner vi oss i läget där vi kan få 10 000 pers att tänka i vår box istället. Inte det mycket lättare? Det kostar ju inte ens någonting nästan idag. Vi måste bara ha tillgång till dem. Och även hur vi gör här med rapid prototyping och bygger use cases och konceptutveckling. Och det här med fail fast. Och hur bygger vi in det här så att vi har struktur och systematik i det? Och nu förstår ni helt plötsligt, kanske förhoppningsvis i alla fall, att det här med systematik innebär ju inte att jag måste frikoppla mig från kreativitet. Utan det innebär bara att jag skapar plattform för kreativitet och säkerställa att kreativiteten slussas i den riktning som jag vill att den ska slussas. Och någonting som börjar bli ganska vanligt, det är just att man går mot det här man kallar för en BP, alltså Business Process Outsourcing-funktioner då. Man kan släppa hela, ska vi bygga upp ett helt kompetensområde inom oss själva? Eller ska vi ta in en partner som liksom, hej, kan ni hålla den här biten hos oss helt on demand? Och det här är en ganska starkt växande trend nu som inte riktigt har fått genomslag i Sverige ännu, men framförallt i Sydamerika och USA har börjat komma fram. Där vi ser till att det blir tillgång till ledande experter on demand och vi skapar en flexibel modell för det. Och innan jag rundar av så ska jag bara nämna några saker som är på gång, för det kan vara intressant att känna till. Vi utvecklar, som jag nämnde, för med utbildare en personcertifiering förra året. Vi arbetar just nu, och det var med stöd av Vinnova. Det tycker jag är värt en liten lätt applåd. Tack Vinnova för det samarbetet. Så att nu går det att personcertifiera sig som innovationsledare. För det finns ingen yrkeskvalificering sedan tidigare egentligen. Och vi jobbar på att internationalisera detta tillsammans med ISPIM, som är vår internationella organisation, International Society for Professional Innovation Management. I samband med att vi har första gången så kommer faktiskt ISPIM Innovation Conference kommer faktiskt till Stockholm i juni i år. Så är ni intresserade av innovation så kan jag rekommendera att ni reserverar datumen 18-20 juni. På raka, vi är huvudsponsor, men jag kommer faktiskt inte ihåg var vi är. Men det är Stockholm i alla fall. Ja, ni kan gå in på söka på ISPIM Innovation Conference. Vi jobbar nu med organisationscertifiering kring just ISO-standarden. Hur ska man säkerställa att man jobbar enligt de här best practices som faktiskt är definierade av över 50 länder internationellt? Vi har påbörjat arbete med en årlig innovationslägesmätning i Sverige för att se hur jobbar vi egentligen? Vad finns det att lära mellan organisationer? Vad gör de som är best in class respektive inte? Och så får jag slå lite på min egen trumma. Jag släpper min första bok kring innovationsledning efter sommaren. Innovationsledning i praktiken. Det vill säga inte så mycket managementmodeller och teorier, utan bara hur kan jag jobba, hur, vad är nästa och vad ska jag ta hänsyn till ungefär. Och jag vill avrunda med, jag är ganska flitig med att posta kunskap om in the infographics och videosnuttar och allt möjligt sådär. Så, hocka på mig på LinkedIn om ni vill så kommer ni att få ta del mycket av senaste informationen som jag har. Där höll jag tiden rätt hyfsat i alla fall. Tack så mycket för mig. Vi kan ju passa på. Vi har 5 minuter innan vi får annat celebert besök på scenen. Om det finns några frågor ute i publiken. Tvärtyst, så då ställer jag min fråga. Det här handlar ju rätt mycket om organisationen och att det finns en yttre ram. Här sitter det ju väldigt många som har fått pengar av Vinnova i någon form. Och då kanske det är 20 aktörer som är med. Hur får man ett strukturerat arbete emellan organisationer? Ja, det är en lång punkt. Jag skulle kunna ha en särskild session om det. Men låt oss börja med det vi måste börja inifrån. Så att det säkerställer att vi har den struktur. Det är bland annat del av mätpunkterna i en assessment är hur samarbetar vi över gränserna. Tyvärr, mest tyvärr ska jag säga.
Många organisationer har ju svårt bara att gå ifrån att sluta jobba i de interna stuprören och jobba tvärfunktionellt liksom bara hos sig själv. Bra ställe att börja. Sen därifrån att hitta rätt kanaler, men framförallt rätt policies också. Vad tillåter vi? Särskilt skulle jag vilja påstå i offentliga organisationer. Vad tillåter vi? Vad är okej? Vad får jag göra? Vilken typ av, och krävs att vi bygger strukturer för det? Att vi har olika typer av kontrakt och formalia för att säkerställa att det är görbart? Fine. För ibland kan vi tycka att strukturer hämmar kreativitet. Men det är faktiskt inte så. Vi som människor funkar oftast bättre när vi får tydliga ramar och vet vad som är görbart och inte. Och därifrån vet vilka spelregler vi har. Och då skapar vi mycket större möjligheter för just de här interna, externa samarbetena. Så att vi brukar ha, i min utbildning brukar jag ha en ganska stor session om det här just med hur söker man och hur. Och just det här samarbete med, och det är en av mätfaktorerna just i förutsättningarna, är just hur samarbetar vi med forskning till exempel ur näringslivsperspektiv. Vilka format och hur söker vi dem? Och ofta söker man varandra, men man saknar ibland formaten för att finna varandra. För att det är ju så som forskare, som är var många, man jagar med, man behöver medfinansiering från näringslivet, man behöver hitta bra objekt egentligen att göra forskningen hos. Och samtidigt så står det ju en massa näringslivsrepresentanter där bara, åh, vi skulle behöva samarbeta med forskningen, för det finns massor med bra experter som dessutom kan bli bekostade av trevliga aktörer som Vinnova för att delta i vårt utvecklingsarbete. Men hur ska vi finna varandra och när? Mötesplatsen här är lite svår. Passning tillbaka till Vinnova. Så. Yes. Hej, Katarina Berglund, Automation Reading. Då kan jag få respondera på det. Jag tycker just att man har en huvudman, som i det här fallet då Vinnova, är kanske motorn i det. Där vi är ett helt gäng Vinnväxtmiljöer som har hittat just formen för att vi har en gemensam plattform där vi kan lägga frågor på bordet och därmed också driva branschöverskridande innovation. Så att det skulle jag säga är ett medel för det, får jag säga i det här rummet, men på riktigt så är det verkligen så. Så att det tror jag är viktigt. Ja, jättebra, tack. Fanns det någon med en fråga? Vad tog Micke vägen? Där. Hej, Bosse Olsson på ICA inom Svenskt Näringsliv. Har du tittat någonting på att mäta företags innovationsresultat, alltså vilka, inte bara förmågan utan resultatet av sitt innovationsarbete? Ja, och den är en stor utmaning. Av det främsta skälet att man har svårt, ofta har företagen själva svårt att definiera vad man anser är innovation. Jag vet att en mätmetod har varit, med passusen som jag själv tycker är felaktig, är att man säger hur många produkter har ni släppt som är nyproducerade senaste året. Till exempel. Men det säger ingenting om innovationshöjden på den produkten. Så nyhetsvärdet på något sätt är ju liksom någonting som ska skapa relevans. Och vi kan ju mäta uppfinningsförmågan, alltså inventionsförmågan, genom att se hur patentbilden ser ut egentligen. Men den säger ju egentligen ingenting om innovationsbilden. För innovation förutsätter att det finns en impact i samhället. Inte nödvändigtvis ekonomisk, men social och eller ekonomisk åtminstone. Men korrelationen däremellan skulle vara intressant. Men vi kan se just hur patenterade lösningar får ett visst genomslag i så fall. Men mig vetligen så är det relativt ont om den typen. Där får jag vända mig till patentsidan som jag inte är riktigt lika bevandrad i. Ja, Tord Hermansson, Volvo Cars. Lite på samma tema som Peters fråga. Stora företag, då, om vi betraktar oss som ett relativt stort företag, lite i bilbranschen. Men, när vi ska umgås med de små, alltså riktigt små startups, alltså 2-3 personer. Alltså, vi tycker ju att det här är väldigt svårt att hitta liksom en innovationsprocess eller en metodik för att liksom, de här två väldigt olika strukturerna kan umgås. Vad är dina tips eller tankar kring det? Och det blir mer och mer viktigt, ska jag vilja säga. Jag satt tillsammans med en annan stor svensk forskningsprojekt för 5-6 år sedan som bara sa nej till insåg att det var lite sämre då. Sa nej till varenda entreprenör som kom och knackade på dörren. Tills man insåg att, vänta nu, de har ju lösningarna som vi ibland söker efter. Vi har bara tyckt att eftersom de är små så har de inte. Och någonstans så har man börjat gå mot det. Och jag säger diskret att vi
Vi på KPMG-rollen då försöker arbeta som intermediärer där ibland, just för att hjälpa till att skapa de här mötena, vilket ofta inkubatorerna jobbar väldigt mycket mer också naturligtvis. Vi har till exempel en delegation från London på väg där det kommer Binga entreprenörer. Därifrån med rätt vassa lösningar. Jag fick dem skickade i morse, jag har inte hunnit läsa igenom dem ännu. Där vi ska försöka skapa något get together med deras små, det kanske två, tre briljanta, ofta studenter som har tagit fram fiffig lösning. Liksom. Det är de här mötesplatserna. Hur får man tillfälle att bara skapa de här mötena? Och min erfarenhet har varit svårigheten där ligger inte att entreprenörerna inte söker ytan, utan det är svårt att hitta rätt person hos de stora företagen som vill lösa det här. Så att, nu vet jag inte hur det ser ut hos er, om det finns en ansvarspost som liksom håller för det här med externa relationer och entreprenörs. Och liksom, för vi har både entreprenörs och det externa entreprenörskapet att hantera på något sätt. Båda de här behöver vi strukturera in så. Men det finns massor av olika forum naturligtvis att göra det, men vi går mer och mer mot den här entreprenörsdrivna världen, och vi har det här med Innovators Dilemma som säger att ska vi sitta här och försöka göra allting själv så kommer det att fallera, för det finns så mycket riskkapital på marknaden idag. Sen står vi där och känner oss fat and happy, och så kommer den här lilla fiffiga Spotify-typen och får en miljard riskkapital, så kan vi bli frånsprungna helt plötsligt. Så vi måste suga upp det här ganska fort om vi ska ha en överlevnad. Så funkar det. Så att, Med det, jag lovade att vi skulle vara klara 11.40 och klockan 11.41. Så att med det får bli sista frågan för idag. Men Håkan finns kvar. Jag ser att det är fler som vill fråga saker. Men Håkan kommer finnas kvar i utrymmena fram till två. Ja, två, tre. Ja, jag håller en till grej efter. Skiftbyte här. Men med det så tackar vi Håkan för idag med en stor varm applåd.
Varmt välkomna tillbaka. Ett fantastiskt surr att höra här inne. Det låter som samverkan pågår på riktigt. Jag hoppas ni har haft en riktigt givande förmiddag. Och nu har det blivit dags för oss att välkomna närings- och innovationsminister Mikael Damberg. Välkommen! Tack! Oj, nu låter man verkligen. Kul att vara här. Se så många människor här. Kul att ha innovation i fokus en halv dag för er och en halv dag sen efteråt på eftermiddagen. Som innovationsminister kan man ju börja med att säga att liksom, frågan är om innovation har haft större medial uppmärksamhet någonsin tidigare i vårt land. Frågan om fler seminarium någonsin har arrangerats i Almedalen som handlar om innovation än de senaste åren. Och man kan fundera på det, är det bara liksom en trend? Liksom, det har alltid varit viktigt för Sverige att ligga långt fram. Jag tror att det handlar också om ledarskap och att ni har bestämt er för att innovation är viktigt. Men också att Sveriges statsminister har bestämt sig. För första gången har vi minister som har innovation i titeln. Det har vi aldrig haft förut. Och vi har bestämt oss från vår sida att göra vad vi kan för att visa att vi tror att det är det här som avgör om Sverige blir framgångsrikt eller inte. Och vi är tillräckligt kloka att begripa att vi inte finns en sak eller ett svar som leder till det här. Men om vi i Sverige bestämmer oss med våra 10 miljoner invånare att det är det här mindsetet som ska styra oss, att vi ska vara bäst. Vi är tvåa idag internationellt och vi rankas högt på massa olika sätt att mäta. Men det finns ju så mycket mer vi kan göra fortfarande. Vi har fantastiska förutsättningar, skulle jag säga, i Sverige att bli riktigt bra på innovation. Så jag tror att ledarskapet betyder mycket. Tydlighet att det här är det vi satsar på. I måndags hade vi igen innovationsråd där statsministern tillbringar flera timmar många gånger per termin tillsammans med företrädare för näringsliv, för akademi och för andra aktörer för att sätta en press på hela det offentliga systemet. Därför att när vi ministrar vet att statsministern undrar vad som händer, då händer det mer i departementen än annars. Och jag tror att ni har märkt samma sak på era företag. Om den som är vd, den som är styrelseordförande säger att det här är det vi ska syssla med, då blir det lättare i organisationen att komma fram snabbare. Och jag tror att en av frågorna kring vad det är som gör om Sverige kommer lyckas eller inte, så handlar det om fart, om tempo. Och det är vi kanske inte världsbäst på i Sverige. Vi är hyggligt bra på grupparbeten och kultur av samarbete. Det brukar vi berömma oss för. Men fart har kanske inte alltid varit det som vi är mest kända för. Och därför måste vi ta vår samarbetskultur och göra den ännu snabbare. Och det visar sig, jag var igår bara för en överkurs, jag vet inte, det stod inte i mina papper, men igår så var jag och träffade Stena och hela liksom, transportsektorn egentligen. För Stena bestämde sig nu för att nu ska vi utveckla elfärjor. Därför vi tror att det är det här som kommer revolutionera, elektromobilitet kommer också gälla till sjöss. På ett par månader har de nu hittat ett samarbete industriellt med alla viktiga partner. Och dessutom har RISE hittat en väg in. Och nu, jag tipsade dem om det här för några månader sedan att vi håller på att bygga ett elektromobilitetslabb i Sverige. Elektromobilitetslabbet är inte färdiga, men nu har de redan fått ihop konceptet hur sjöfarten kan vara en del av elektromobilitetssatsningen. Det är en miljardsatsning vi gör på fossilfria resor i Sverige. Där staten har sagt att vi är beredda att satsa 1 miljard kronor de närmaste åren för att driva fram utvecklingen av fossilfria resor. Då är naturligtvis de stora fordonstillverkarna med på vagnen och funderar på hur de ska göra. Volvo Cars är med, men nu också sjöfarten med till exempel. Jättespännande initiativ där vi igen kan samverka, vara snabbfotade, att ligga långt fram i utvecklingen. Men det här går ju inte av sig självt. Nu är vi i Vinnova. Vinnova var ju en av de stora vinnarna i budgetsammanhang. Därför att vi har sett till att öka satsningarna på innovation. Och det gör för att staten inte ska ta över ansvaret ekonomiskt utan kunna vara en samarbetspartner. Smörja systemet, säga att om ni i näringslivet är beredd att springa snabbare och göra mer, då är vi beredda att finansiera upp, ofta upp till hälften av den satsningen om det är ett riktigt bra innovationssamarbete.
Så att vi växlade väl upp innovationssatsningar någonstans 845 miljoner kronor när det är fullt uppbyggt per år. Och den stora grejen är kring samverkansprogrammen. Och samverkansprogrammen tror jag har betytt jättemycket för att sätta ett mindset att det inte bara är så att näringslivet har intressen av innovation. Vi från samhällets sida har intressen av innovation. Om vi ska klara framtidens transporter och minska CO2-utsläppen som slår för 30% av Sveriges CO2-utsläpp, då har vi ett samhällsintresse av att driva innovation i transportsektorn. Om vi ska klara en åldrande befolkning så har vi ett samhällsintresse att jobba med life science. För att jobba med hur sjukvårdssystemet, hur innovation kan bidra till att människor får bättre hälsa. Och sen egenintresset, fler jobb, mer export på samma gott. Så att liksom få ihop forskningen, sjukvårdssystemet med näringslivet för att driva utvecklingen i hälsoområdet. Vi har uppkopplad industri, nya material. Hela liksom, bilden av svensk industri som nu är på väg att förändras. Det var inte så många år sedan. Vi hade en statsminister som sa att industrin var basically gone i Sverige. Nu försöker vi lyfta in industrin tillbaka i finrummet och säga att det är industrin som avgör om vi klarar de stora samhällsutmaningarna. Och då betyder det att industrin förra året aldrig någonsin har investerat så mycket i Sverige under ett år. Så just nu sker det enormt spännande saker i industrin som vi kan samverka med från samhället, från akademins sida för att driva utvecklingen framåt. Och så har vi flera, jag går inte igenom alla samverkansprogrammen, det blir för löjligt. Men idén om samverkan är ju mellan stat och mellan akademi och näringsliv att försöka hitta också mellan sektorer spännande samarbetsområden. Och det vi försöker jobba med nu, det är en del komparativa fördelar. Det vill säga att vi har väldigt många storföretag i Sverige och vi har väldigt många innovativa företag, startups och annat. Hur får vi dem att mötas? Ni talade om det vid senaste passet här, hörde jag. Hur får vi de komparativa fördelarna att verka för oss? Det vill säga att de stora företagen visar idag mycket större intresse för startups, för innovation utanför den egna organisationen än för 5 år sedan, skulle jag vilja säga. Mycket större intresse. Och vi försöker få ihop de här intressena. För att de stora organisationerna har ett behov av att springa snabbare, förändras mer. Och de stora har ju ett jätteintresse av att få sin första riktiga kund. Men också få den stora marknaden att ta hjälp av de stora organisationerna att nå ut och skala. Vi gör ju inte innovation bara för att visa att det kan fungera. Vi gör ju det för att ha ett impact. Och det är väl där vi har fortsatt vår akilleshäl i Sverige. Vi är fruktansvärt duktiga på inputfaktorer. Med våra investeringar i forskning och utveckling, det privata näringslivets investeringar, vårt utbildningssystem som är duktigt. Där är vi liksom bra, men när vi tittar på hur bra vi är att omvandla allt detta till växande företag eller förändrade organisationer så är vi lite mer medelmåttiga. Så igen, det är från input-diskussion till impact-diskussion som blir den stora diskussionen. Jag ska inte bli jättelång inledningsvis, men jag tror att de här samhällsmålen vi sätter, purpose-drivna innovationer, är väldigt viktiga. Jag skulle påstå att det Sverige har sagt att vi ska bli ett av världens första fossilfria välfärdsnationer. Otroligt spännande tanke. Att Sverige kan bli testbädden i världen för ny teknik, nya lösningar som visar att det går att kombinera höga välfärdsambitioner, ekonomisk utveckling med minskade CO2-utsläpp och dessutom till slut ett helt liksom fossilfritt samhälle. Vi har kanske bättre förutsättningar av resten av världen att göra den här omställningen. Och nu efter Parisavtalet, oavsett vad Trump väljer att göra med Parisavtalet för sin egen del, så kommer världen att behöva ställa om. Så det är inte bara ett hot, en risk att vi inte kommer klara det här. Det öppnas också en enorm möjlighet för de länder, de företag som har lösningar på vår tids stora utmaningar att vara med och driva utveckling. Och då är vi tillbaka i kompetensfrågan. När svensk industri säger att vi inte är så skitiga och bullriga längre, då säger jag att det är fel sale pitch till unga människor.
ni ska säga att om ni vill förändra världen, då ska ni börja jobba hos oss. För det är vi som har de nya hållbara lösningarna för vår tid. För då får vi den unga generationen att också bli mer intresserad av artificiell intelligens, den nya automatiserade lösningarna eller vad det nu kan vara, fossilfria materialen. Det är ju där möjligheten att få en ung generation att vilja gå in, lägga sin kraft och sitt engagemang för att driva innovation och utveckla Sverige framåt. Jag hade säkert jättemycket mer att säga. Växlingen över då. Jag ska inte säga exakt vad jag tror är viktigast. Men det är klart att en fråga som alla samverkansprogram nu har pratat om. Var ligger risken att vi stannar upp och fastnar? Det ligger på kompetenssidan. Att vi inte får fram tillräckligt mycket begåvade människor. Att vi inte attraherar. Det är brist egentligen i alla sektorer just nu. Det går så pass bra för svensk ekonomi, vi har en jobbmotor som tuggar och går, och då blir det brist. Då blir det risk att vi får liksom svårt att få tag i de människor som skulle kunna göra jobbet och växla upp de här idéerna. Så att jobba smartare med utbildningspolitik i samverkan mellan näringsliv och offentliga tror jag är den närmsta årens absolut viktigaste tillväxtfråga för oss att lösa. Och där tycker jag Vinnova har fått uppdrag även här. På det här området. Vi använder Vinnova väldigt innovativt. Ni får ju liksom lösa nästan alla frågor. Oavsett om det är finansbranschen så får ni vara med Finansinspektionen och sådär. Eller om det är universitet och högskolevärlden så jobbar ni ihop nu för att försöka ta fram piloter för att jobba med utbildning. Korta kurser. Jag träffade några i Örebro. Det var ju Fredrik KK-stiftelsen. Ja, berömd till KK-stiftelsen. De hade varit med och finansiera 3-poängskurser för redan specialister, ingenjörer för att lära sig machine learning. Jätteavancerade kurser. De sa att det här var tufft. De jobbar hela dagarna i sina bolag, i Ericsson, i Saab, överallt. Det här var tuffa 3 poäng. Men det gör att de nu förstår mer vad machine learning kan innebära för deras affärsmodeller, deras företagsutveckling, kan ställa rätt krav, kan vara en bättre upphandlare, men har också utvecklat sig själv, kan vara en del av utvecklingen av den digitala nya utvecklingen i Sverige. Så att kompetensfrågorna tror jag blir den stora killeshälen för att vi kommer vidare. Men sen avslutningsvis, fortsätt fostra kulturen. Och där tror jag att det är otroligt viktigt att vi nu inte hamnar i backlash. Det är min politiska spaning. Några av er har hört den förut. Varför blev Trump vald? Hur hamnade vi i Brexit? Varför kom Le Pen till den andra valomgången i Frankrike? Hur kan det komma sig att 2 av 10 amerikaner tycker robotar är roliga? Och i Sverige är det 8 av 10 svenskar som tycker robotar är bra. Det där får vi inte tappa bort. Hur kan det komma sig att svenska fackföreningar är för frihandelsavtal runt om i världen? Försök hitta några andra europeiska fackföreningar förutom i de nordiska länderna som ställde upp för TTIP-avtalet när det diskuterades. Att få den här känslan av att vi i Sverige inte är rädda för ny teknik. Vi tror inte att ny teknik egentligen stjäl våra jobb utan är en förutsättning för framtidens jobb. Vi är inte rädda för handel med omvärlden. Vi ser att det bygger vårt välfärd starkare. Människor förstår att man kan behöva jobba på ett jobb och gå till ett annat jobb. Men under den tiden då måste vi se om den svenska modellen. Då tror jag att trygghet aldrig har varit viktigare än just nu. För många människor är osäkra. De känner i magen. Vad händer med mig? Vart är jag på väg någonstans? Kommer jag få kunna behålla mitt jobb? Kommer jag få vara med i framtiden? Om inte vi bygger ett samhälle som håller ihop nu, då kommer vi att få många fler motmänniskor. Mot ny teknik eller mot frihandel eller vad det nu är. Det här tror jag är det som riskerar om vi inte hanterar vår tid väldigt klokt nu. Kommer att avgöra om Sverige är det här annorlunda landet. Med de här nyfikna konsumenterna och samarbetsinriktade människorna som vill framåt, inte bakåt. Så att vi lever i en väldigt spännande tid. Jag tror att kulturfrågorna och trygghetsfrågorna är jätteviktigt också för att människor ska våga innovation och tänka nytt. Tack. Nu har vi fått höra mycket om vad som är viktigt att göra framåt för att driva innovation. Om vi tittar bakåt någon minut, är det något särskilt du är extra stolt över som ni gjort under den här perioden för att främja innovation? Jag tror att det är så svårt. Vi har gjort väldigt mycket olika saker och frågan är vad har betydelse eller inte. Men jag tror att den mentala inställningen att Sverige ska vara en testbädd.
Och att vi har lanserat det så hårt i hela liksom, forskningspropositionen, eller man kan uttrycka det så här, Sverige ska vara en permanent världsutställning för ny teknik och nya lösningar. Om vi kan få det att sätta sig, inte bara hos forskningsavdelningarna i företagen, utan hos myndigheter, hos kommuner, hos landsting när det gäller sjukvårdssystemet, att vi ska vara den plats på jorden där man testar nya saker och där myndigheter är inne och inte bara ser vad som är tekniskt möjligt att göra, utan är deltar i arbetet och förstår vilka regulativa lagstiftningsfrågor reser den här nya tekniken. Om det blir självkörande bilar, hur måste vi då jobba med trafik? Förordningar, lagstiftning framöver. Här har vi en enorm möjlighet för Sverige. Så jag tror att idén om Testbädd Sverige, som alla kan vara riktigt duktiga på, beroende på sin, liksom, sitt näringslivs expertis eller sitt universitets prioriteringar, kan vara väldigt viktigt för vår mindset i Sverige. Så det är jag väldigt stolt över att vi har drivit fram och gett mycket pengar till. Kul. Mm. Det är ju så här att vi har ju frågat er också idag. Vad är viktigast för att driva innovation i Sverige nu? Berätta för den som sitter bredvid dig. Vad har du skrivit i Mentimeter? Så tittar vi lite på svaren så länge. Då så, det verkar finnas väldigt mycket som är viktigt att göra nu. Och om en liten stund så ska ni få prata vidare om det över en lunchbuffé. Men först så kan vi koppla tillbaks lite till vad ni har skrivit in här som är skick för vad som är viktigast att göra nu. Kompetensförsörjning för att få med rätt kompetens. Kompetensutveckling av befintlig personal. Patent för konkurrens med lågkostnadsländer. Det var en fråga som kom upp. Är de olika stora beroende på hur många som har svarat? Eller? Nej, de är olika stora beroende på vad jag klickar på här faktiskt. Ja, jag har det var någon som pratar om att satsa lite mer på spetsområden. Mm. Det är en balansgång det där, men ja, vi har ju utgått från det när vi har tagit fram samverkansprogrammen. Vi valde ju 5 samverkansprogram där vi hade en hög akademisk nivå, men vi hade också starka ekonomiska aktörer, det vill säga stark industri. För att vara riktigt världsledande idag på nationell och internationell nivå, så måste du måste ha tillräcklig kraft, och då måste vi samlas kring några utmaningar. Så det var det vi gjorde. Å andra sidan tror jag inte att allt stödsystem i Sverige ska bara gå till vad politiker har definierat som de viktigaste samhällsutmaningarna och så. För då kan vi tappa trender, och därför tror jag att Vinnovas jobb, som ni har fått mycket uppmärksamhet för internationellt, att ni jobbar väldigt mycket bottom, liksom från underifrån och upp, att liksom se vilka intressen finns det också i sektorer som man automatiskt sett inte riktigt förstod var så stort. Jag är inte säker på att alla i Sverige förstod att vi i Sverige skulle utveckla en av få europeiska plattformar som har global lyskraft i form av Spotify genom att jobba med musikindustrin när det började.
Förstår ni? Så det är svårt att veta vad som egentligen blir väldigt framgångsrikt på lite sikt. Så man får inte tro att man kan centralstyra allt. Men inget land skulle välja att inte prioritera sina egna styrkeområden i en global konkurrens. Det känns naivt, och därför tycker jag att samverkansprogrammen har verkligen bidragit till att vi samlas på områden där vi har väldigt stark industriell och akademisk nivå. Och då satsar vi på de områdena. Mm. Det känns som du skulle kunna ha skrivit några av de här bubblorna själv. Ja, det är bra. Skapa test- och demonstrationsanläggningar där företag snabbt kan prova produkter och tjänster utan att behöva ta fulla infrastrukturinvesteringen. Och det är bra. Och där är ju viktigt att jag försöker lansera testbäddstanken att gå lite från de här laboratorietestbäddarna som liksom är en typ av testbädd till mer riktiga, riktiga miljöer. Ut i verklig produktion eller i stadsmiljöer för att flytta sig närmare kund, medborgare, få interaktiviteten med människor så att det inte bara blir en testverksamhet utan det ska ha en skalbarhet. Det ska närma sig marknaden så att det blir en försäljning eller export längre fram. Och det jag tror att det blir mycket mer spännande för företag att vara in i de testbäddarna som har interaktivitet med riktiga människor också. Så att försöka trycka hela testbäddstanken ännu mer närmare marknad och människor är en viktig del. Och kompetensförsörjning, återigen, det är också en punkt som du kom till som är viktigt att göra nu. Och där gör vi, alltså, bara säga det, regeringen gör ju en enorm satsning på utbildningspolitik nu. Alltså, jag tror att vi har bidragit med ungefär 100 000 nya utbildningsplatser, allt från universitet och högskolor till yrkeshögskolan som är kanske på kort sikt den snabbaste kompetensförsörjningsfrågan vi kan liksom jobba med. Och jag tror vi nu har beslutat om 12 800 nya platser. Det är den största utbyggnaden av yrkeshögskolan sedan yrkeshögskolan kom till. Och där näringslivet är med och både ansöker och ofta är med och planerar själva undervisningen. Och att mycket av undervisningen sker på plats på företagen. Så att nu de sektorer som ännu inte har organiserat sig och har kompetensbrist, ni måste ju gå in med ansökningar nu, för YH-myndigheten kommer i år och nästa år och så bevilja ännu fler platser. Så det är ju nu man måste vara på tå för att få ta del av de här tvååriga utbildningarna eftergymnasial för att kunna lösa den här kompetensbristen som finns på kort sikt. Sen tror jag igen, någon sa det, redan yrkesverksamma. Hela den politiska diskussionen än så länge, nu när det är brist, handlar om unga människor, hur de ska välja och så. Det är väl jätteviktigt. Men erfarenheten måste ju vara att de som har kompetens i era sektorer, hur ser vi till att de är tillräckligt motiverade och kan vara med i den nya tiden? Så egentligen är det yrkesverksamma som är det nästa stora steget för vår diskussion om livslångt lärande. Här kan staten vara en aktör. Vi testar lite olika pilotvarianter nu för att se hur universitet och YH kan vara med och supporta detta så det finns ett utbud. Universitet och högskolor, det finns en hel utredning just nu om hur vi ska styra universitet och högskolor. Och ett av uppdragen är att inte bara få vara de långa utbildningarna. Det måste också supportera livslångt lärande i arbetslivet. Men det är ju inte bara staten som kan fixa det. Arbetsgivare har ju ett ansvar för sin personal och sin kompetensförsörjning internt. Så att det är klart att arbetsgivarna har ett ansvar. Men även enskilda. Vilket intresse har jag att gå och vidareutbilda mig lite och läsa in? Så att det här blir, tror jag, nästa mandatperiod stora fråga, hoppas jag. För att det här, vi är inte sämst. Vi är ganska duktiga, liksom, men vi har ju inte skala på den här nivån än som vi behöver ha. Tack så mycket. Och tack Mikael Damberg. Jag ser att nästa fråga här handlar om samverkan mellan bransch och sektorsgränser. Och det är ju mycket det som den här dagen handlar om och som vi ska fortsätta med nu under en lunch. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack så bra. Ja, nu är det dags för lite praktisk samverkan för oss här. Vi har bjudit in till en buffélunch på Downtown Camper by Scandic. Jag visar en karta nu på hur vi kommer dit. Det här handlar om fart, handlingskraft och samverkan i praktiken. Ta sällskap av en kollega och ge er ut på... Jag måste byta dator här. Sådär. Ut på Drottninggatan, passera Sergels torg, ta till vänster. Så är ni varmt välkomna på en buffé.
Eran namnlapp härifrån är eran inträdesbiljett. Passa gärna på att ställa några extra frågor och nätverka med våra kollegor som finns runt om i lokalen på vägen ut. Tack så hemskt mycket för en jättebra förmiddag.